Det som var speciellt med sommaren 2000 var att den var väldigt regnig. Den var ovanligt regnig och det var ovanligt mycket besökare som kom till museet. Och man hade under slutet av 90-talet börjat notera att det var gulvita fläckar som hade börjat uppträda både på skrovet och på träföremålen. Och under hösten efter den här regniga sommaren då, så såg man att antalet sådana här gulvita fläckar ökade väldigt dramatiskt. When Vasa was raised, there were really no precedents on how to conserve a ship of this size. So the conservators at the time had to look around for various treatments that might work on something of this size, and eventually chose a water-soluble wax called polyethylene glycol, which we shorten to PEG or PEG. And that's the material they chose to spray on the ship. They anticipated conservation of the whole ship might take about 10 years. But in the end, it took about 17 years because no one quite knew when conservation should be finished. After they considered that the ship was impregnated with PEG, there was another 9 years of controlled drying, gradually to dry out the ship. At the end of that time, then the ship was moved into the new Vasa Museum. And then the museum was opened in June 1990. But no one had quite anticipated the popularity that Vasa would have with the public. Almost immediately the museum opened, our visitors numbers increased dramatically. Mot slutet av 90-talet så hade man sett att det hade börjat uppträda fläckar både på skrovet och på träföremålen. Och efter då den här särskilt regniga sommaren år 2000 så hade antalet fläckar ökat ganska dramatiskt. Man såg till att samla en grupp internationella forskare och lyssna med dem. Vad behöver vi göra här? If it hadn't been for the salt outbreaks developing in the year 2000, we wouldn't know as much as we do today about what is going on in the ship. They alerted us to the presence that of something was going on deeper in the wood. And when we looked deeper in the wood, we found a lot was going on. Man tittade ju på vad består de här av och varför är de här och vad säger det om träet. Och det man såg var att det var framförallt svavel och ofta i kombination med järn. Och det här är ämnen som då har lagrats in i träet sedan tiden på botten. Svavlet kommer från närmiljön där skrovet har legat och järnet från bortrostade bultar och kanonkulor och allting. När svavlet och järnet kommer i kontakt med luften, som det gör då när skeppet bärgas, så reagerar de på olika sätt. Som har lett till att träet blir surt. Och det här är ett problem därför att träet bryts ner när det blir för surt, kan man säga, och det förlorar i styrka. One of the most important measures we can take to preserve Vasa is to maintain a stable climate inside the ship hall. This is especially important for the wood chemistry. We have found that with a stable climate system, we are not getting the same salt outbreaks on the surface. We don't get the transport of moisture from inside the wood to the outside of the wood. It's also been vitally important for the structure of the ship, because wood is a hygroscopic material. It wants to absorb moisture from the atmosphere, and the same with polyethylene glycol. That also is a hygroscopic material and reacts very easily to changes in the environment. Vi jobbar med att rena träföremålen från järn. Vi har sett samband mellan järn och låga pH-värden och nedbrytning av träet. Så att järnet är någonting som man vill få bort. Och då sänker vi ner föremålen i vätska med en kemikalie som hjälper till att dra ut järnet från trä. Och sen så konserverar vi den på nytt med samma konserveringsmedel faktiskt som vi använde i originalkonservering, då, det här polyetylenglykol. Polyethylene glycol, or PEG, is still the standard conservation method for waterlogged wood. It's fairly cheap, it's
safe to use. In fact, it's the same material used in hand creams and lipsticks, something like that. And you can get large quantities of it. And really, when you're spraying something the size of Vasa, you need it to be a safe material to spray in the air, and you don't want people breathing in toxic fumes. So PEG is a good material to use. Now that we have a stable climate inside the ship hall, that is one of the best things we could do for the ship. What we don't still know is how fast the wood degradation is taking place. Is it possible that what we're seeing today is a result of some long process and everything has evened out now? Or are the degradation reactions continuing to take place? That is something we still don't know. If it's the case that the wood is continuing to degrade, then we will maybe have to consider putting the ship behind glass and displaying in an inert gas, for example, in a large aquarium. But I hope this is long into the future, long after my lifetime.